Detta är 2JZ-svänghjul från Tennessee. Det har tre step-down. Det första är för quartermaster och 7,2 mm lameller. Det andra är standard step-down på 2,5 mm. Och det sista är en högre förspänning när man har kört slut på sina lameller. Från 7,2 till 6,8. Så man börjar köra med en step-down på 2,5 mm. Och sen så när lamellerna är slut, då vrider man och spänner på den. Då har man sparat 3 000 kronor i lamellinköp.